Vi har den äran att gratulera. Du funnit svare, du funnit Gud, du funnit livet, ja ännu mera. Vi har den äran att gratulera. Det är en sak som vi måste säga. Det är en glädje att du finns till. Du tjänar Jesus som många flera. Vi har den äran att gratulera. Ett fyrfaldigt leve för Maria, hon lever. Hurra, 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 hurra! Maria, vi är jätteglada att få vara dina vänner. Och vi hyllar dig idag. Vi ärar dig. Och du är en fantastisk människa. Men en liten annorlunda. Många, många har många stora ord. Men är väldigt tomma. Inuti. Med dig är det tvärtom. De ger dig inte med så väldigt många stora ord. Men du har en stor tyngd, en stor kompetens och en stor kapacitet på din insida. Och det uppskattar vi mycket. Fortsätt att känna Jesus, Maria. Du är bara halvvägs än. Massor återstår. Känna Jesus med glädje och vi är glada att få vara dina vänner.